heter Lovisa och jag går på kulturskolan. Jag har gått på kulturskolan länge och jag har hållit på med cirkus, dans och så har jag spelat blockflöjt och trumpet. Hej, jag heter Stella och jag går på cirkusskolan i Skurup. En bra sak är att man får testa olika roller och vara på olika ställen. Jag heter Anna och jag har två barn som går här på kulturskolan och de har gått här i många år. De har testat många olika kurser och har hittat sin grej nu efter 6-7 år här. Det jag uppskattar mest med lärarna är deras engagemang och sättet att se varje elev och hur man kan utmana dem med att stå på scen eller bara utvecklas inom sitt intresse. Jag är väldigt kreativ och lärarna stärker det jättemycket och jag känner att jag verkligen passar in här. Jag tycker att det är fantastiskt att i en liten kommun som Skurup att det finns en kulturskola med så stort utbud. Och att det är så fantastiskt engagerade ledare som är väldigt kunniga och brinner för sin uppgift. Det har varit kul för att man har fått gå på läger och uppvisningar och fått chansen att visa upp vad man har lärt sig.